hur känns det att segla hemåt nu över Atlanten? Det känns riktigt bra. Ja, det känns jättebra. Alltså, vi är en riktig kryssbord. Det kommer ju vara väldigt tufft nu några ting. Ja, det var väldigt tufft. Vi är inte riktigt vana vid att återgjuta så förfärligt heller. Kryssbok på detta sättet så sover vi inte fram i kabinen, vi brukar sova, utan vi sover i gången till akterruffen på Rurken. Det är båtens rörelsecentrum och där kan man ligga bra i vilken storm och kuling som helst. Så nu är det kulingvindar och i princip kryssbok. Då sover man väldigt bra där. Tack vare vårt väderprogram så kan vi alltid hitta den mest optimala, snabbaste rutten. Och så här ser den optimala rutten ut den här gången från Västindien till Horta. Och vi är ungefär där flaggan är och vi har gjort 2/3 och vi har ungefär 4 dygn kvar av 12. Och det här, den här funktionen har vi mycket, mycket stor nytta av. Vi ska just äta middag här i solnedgången. I Sittbrunn, och det är pastagratäng med lingonsylt. Hur har du fått tag på den, Helene? Det var ju i Kolsalen på en förrätt arbetskamrat till mig och hennes man firade ju hans 50-års födelsedag i Kolsalen. Ja. Då förärades vi Bobs lingonsylt nära på Göteborg. Ja, det är helt otroligt. Och den har vi njutit av, den lingonsylten. Och det här är sista, nu är slut. Det här är den sista. Ja, det är sista. Men vi har också Kalles kaviar ombord, vi har fått ut några svenskar på St. Martin som vi träffar, och vi har också knäckebröd. Så vi har en del svenskprodukter nu för att anpassa oss till Sverige nu när vi ligger över Atlanten och snart är hemma igen. Det känns fint. Oj, oj, oj. De ska simma så nära förspetsen som de överhuvudtaget kan. How can someone feel like we did? Oj, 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 oj. Tycker om att känna nästan nudda för en. De leder oss nu till Horta. Åh, jag äter min frukost, det är bestående av knäckebröd som vi hittade i Karibien. Och grekisk totaljoghurt, den bästa yoghurten i världen, med honung i. De här frukostarna när solen går upp är helt underbara upplevelser på morgonen. Ja, här framträder Azorerna på vårt elektroniska sjökort. Vi är den runda pricken vid linjen. De kommer ångande in mot Horta, huvudstaden på Azorerna. Azorerna tillhör Portugal. Det här är vår första kontakt med Europa sedan vi lämnade Kanarieöarna i augusti 2006. Så jag har inte varit i Europa på nästan 3 år. Ja, Helena har tvättdag här i Horta. Spola däcket, tvättar av båten. Det är ett stort evighetsarbete att hålla båten ren och snygg under en sån här lång segling. Och grannön till den ö där Horta ligger heter Pico. Och det är Azorernas högsta berg, 2500 meter. Det är också Portugals högsta berg. Vi gör lite sightseeing på Azorerna. Fruktträden blommar, så det är lite underligt faktiskt. Ja. Vi befinner oss på hemväg från Azorerna och har fått en liten kuling över oss.
Ja, Helene, vad blir för middag idag? Här är kulingen då. Jag ska få rostig lax och potatis. Ja, får jag se? Så... Ja, det ser fint ut det. Men du, man får tänka sig för att man gör. Ja, det är lätt att halka och slå sig i duschen. Speciellt i Arnes dusch. Idag hade vi en liten olycka. Jag halkade i duschen. Det är sånt och höll på att bryta ett revben. Sånt. Man lär sig duscha på en båt till havs när man seglar så här länge, men lätt att man blir övermodig och inte håller sig tillräckligt bra när det kommer en våg. Idag är det måndagen den 8 juni. Jagan ligger i Feerhaven i Rotterdam. Vi kom hit i lördags efter 8 dygn segling från Azorerna, Horta. En liten idyllisk hamn inne i mångmiljonstaden Rotterdam, som är ju världens näst största hamnstad. Mitt i centrum så ligger den här lilla, lilla idylliska Feerhaven, där det ligger gamla flodbåtar och gamla skutor. Här skulle man faktiskt kunna övervintra en hel vinter om man vill och leva mitt inne i Rotterdam centrum. En lustig effekt med att ha seglat jorden runt är faktiskt att vi uppskattar Europa mer än tidigare. Vi njuter av att vara i Europa på ett sätt som vi tog för självklart tidigare. Vi har ju sett många fina ställen på jorden runt seglen som är unika, till Antarktis, Kilkanalerna, men vi har också sett många illa fungerande stater och där det är svårt att få även de enklaste sakerna i jorden. Så det är underbart att vara i Europa. Här är det alltid enkelt att leva här på något sätt. Solen går ner över Kilkanalen. Jagarna är inne på svenskt vatten efter drygt tre år och en månad. Ja, nu Helene, nu är det oljeställ på igen. Ja, nu är det. Det var otroligt. Det blir, ja, blir ju väldigt krabbsjö här i Östersjön. Det är riktigt överbrytande sjö. Jag tror man inte att man ska möta det i Östersjön här. Men... Oj, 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 oj. Oh. Ja, Arne, hur tycker du att det känns nu att sista gången försöka sova på ett nattpass på jorden runt segling? Ja, det blir nog svårt att sova på det här nattpasset när jag ska försöka sova. Ja, det... Sen som jag sovit så många gånger som helst. Ja. Men jag väcker dig när vi kommer till stålbådan. Ja, det är bra. Så ska jag sova mellan 12 och 4. Klockan 4. Sov på oss, min älskling. Ja, idag är det den 14 juli, klockan 25 på morgonen. Jagan går in i Stockholms skärgård för första gången på 3 år. Men just nu undrar jag var de här åren har tagit vägen. Ja, visst. Ja. Ja, man kan nästan inte tro att jagan har seglat jorden runt på 3 år. När man är tillbaka i Stockholms skärgård.